Sol, sol. God morgon på er. Nu ska vi se. Sådär. Här sitter jag på balkongen. Med min laptop och min kaffekopp. Och om ljudet är annorlunda så är det därför. Och jag är även utomhus och det åker bilar där borta. Bara för att jag är knasig och inte kan spela in när min kära sambo är nära. Undrar om jag borde sänka den här för den slår i så. I alla fall så kan vi fortsätta där vi var igår. Och videon som jag alldeles nyss släppte när jag spelade in där. Så min senaste video. Den, jag får väl be om lite ursäkt för den. För att det är så här att jag tänkte att ja, men, min dator klarar av att rendera en video samtidigt som jag spelar in. Det är bara bilder. Ja, det är bilder, men det var video också. Och nej, den klarade inte det. Så att jag blev ett bildspel och jag har försökt. Jag kastade in lite bilder och sådär. Så att, men om ni gillar att lyssna på min röst och titta på stillbilder så. Så kan man titta på den bilden. Eller den, ja, den bilden. Jag kan inte kalla det video. Jo, alltså det var ju video i början och slutet. Never mind. Sen blev det i alla fall vinter i streamen. Och alltså det ser fint ut. It looks good. Men alltså det är lite så här. Bara för att jag vet att snödjupet inte finns. Så tittar man efter det hela tiden. Man bara, åh, det, alltså, för det är ju bara, eller bara en textur på marken. Men den, alltså, det är en väldigt fin textur. Så att, alltså, och de har ju lagt dit lite grann snöhögar och sådär som händer då och då. Så att det är inte det värsta som kunde hända. Faktiskt. Även fast, alltså, vi har ju haft en mod som har gjort snö på marken. Och på träden och så här. Och då har vi ju känt så här att vi vill ju ha mer än det när packet väl kommer. Men det gör ingenting. Tror jag. Alltså vem vet hur mycket vi kommer störa oss på det här i längden. Alltså på riktigt. Alltså mitt hår. Jag har inte borstat det. Syns det eller? Så bort med det. Som sagt, vem vet hur mycket vi kommer störa oss på det. Det kommer ju vara snöflingor i luften. Och det har ju ingen moddare klarat av att göra. Och alltså, för det har varit omöjligt, tror jag. Så det är fantastiskt bra. Och så här, den här dimman som sagt som blir längre bort. Det är fint. Fina grejer. Så här ser det ut när det är lite mer snö. Och sen blev det ju Winterfest. Alltså då, jul som vi andra säger. Och så ser vi här liksom, här så har de ju en sån här jullampa och såna här, åh, såna här. Jag tycker det är så kul att den spetsen pekar neråt. För att det är jätteviktigt när man hänger upp stjärnor i fordomtider så var det viktigt att man såg till att spetsen pekade uppåt. För att annars så pekade man liksom ner mot djävulen. Och nu för tiden så är det liksom, ja men det är ju praktiskt med en stjärna som pekar, ja, de pekar ner. Det är ju ganska intressant tycker jag. Men det jag undrade över, det var, kommer vi kunna sätta upp såna här, för alltså om man sätter upp såna här över hela huset, det tar ju jättelång tid och det är lite jobbigt. Kommer de liksom hänga kvar där sen tills man manuellt tar bort dem? För det, då kommer jag nog bara orka dekorera typ ett rum eller sådär. Men här är det intressant. Här kan vi ju se att det är. Ja just det, för de hade gjort en sån här nu, nivå grej. Det finns ju videos på nätet om hur man gör det. Jag har aldrig gjort det. Men jag tror jag vet hur man gör. Man sätter upp ett staket i ett rum och så tar man bort golvet. Så att, alltså här, det här är egentligen marken som de har satt ett golv på. Och här uppe är grunden. Och då så kan man ju då. När man har dekorerat huset på ett automatiskt sätt så kan man ju sätta ljusslingor på den här kanten som blir. Fanns det ett val för grunden? Det var intressant. Men, och, så det är intressant att titta. Nu har jag sagt intressant.
hur många gånger har jag sagt intressant? Det kan ni skriva i kommentarerna. Så här, Johanna, du sa det typ 17 000 miljoner gånger. Och jag försökte ta kort på det här, men det gick inte så jättebra. Men att vi har ju redan haft en gran som har kommit i en så här gratis uppdatering, tror jag det var. Eller någon så här holiday pack. Men den har ju inte haft några interaktioner. Den har ju bara stått där och ser fin ut. Och jag har använt den i åtminstone en video med Annika. Men den här granen som kommer nu, och jag undrar om det är samma gran eller om det är en ny gran. Men den kan man i alla fall välja att dekorera. Och då kan man välja garland här och något annat. Jag tror de valde popcorn. För att i USA så sätter man popcorn och typ några himla cranberries. Ja, några röda bär av något slag. På ett snöre runt granen. Vi sätter glitter för då slipper man myror. Och så. Och då kunde man göra det fler stycken i familjen. Det är fint. För att då kan det verkligen bli så här som en... alltså så att man gör det tillsammans och så. Så det tyckte jag var superduper fint, för att bara att dekorera i byggläget, det är ju liksom ingen handling för simmarna, så att that's no fun. Och då tror jag det kunde ha varit kanske en tradition här uppe i Winterfest. Oj, ja, mitt ansikte är ju för. Det kan jag fixa. Ja, inte så där. Jag trodde jag kunde fixa det, okej? Okay? Måste markera rätt sak här. Så här. Nu får jag väl skymma dem lite grann. Så där. För jag vill inte skymma deras fina ansikten. Det är de som har gjort det här. Vi ska vara snälla mot dem ju. Men här uppe så finns det ju traditioner som man ska göra. Eller ja, under... Vad heter det då? Det här är en tradition. Och det här är grejer man ska göra. Som är traditioner. På den traditionen. Ja, vem vet... Vad det egentligen heter. Men här har de i alla fall dekorerat sin gran. Ja, vad ni håller på och plingar. Jag bodde mycket närmare den här klockan förut. Och alltså jag bodde typ precis bredvid den. Och då gick det verkligen inte att göra någonting medan den höll på att plinga. Alltså man hörde inte sig själv tänka. Det var helt omöjligt. Och det är inte som att de plingar en kort stund heller. Ni hör ju. Kanske. Jag vet inte om ni hör den. Men den plingar i alla fall fortfarande. Och jag tycker att alltså man får väl plinga en liten stund om man nu ska ha en kyrkklocka mitt i ett bostadsområde. Men man behöver inte plinga en kvart. Okej? Okay? Pling, pling. Och nu vill jag så här... För att folk undrade så här, varför gnäller du på en kyrkklocka, Johanna? Ja, för att de aldrig slutar. Alltså om de plingar typ 10 gånger, det är en sak. Men så här länge som de håller på. Alltså, kom igen. Jag är helt för att man ska få ha sin religion i fred och allting. Men de ska lämna mig i fred också. Alltså, för det där är... Som sagt, alltså nu när jag bor här, det stör ju inte så egentligen. Jag bara tänker på hur mycket det störde när jag bodde precis bredvid den. De slutar ju aldrig. Bara fortsätter. Så där ja. I alla fall. Här är granen dekorerad och här är en hög med presenter som vi har haft också tidigare. Men nu har den funktioner på och man kan tydligen lägga presenter där. Och då blir högen större. Tror jag. Så det var ju häftigt. Här visade de termostaten. Exciting things. För den kan man tydligen stänga av. Och då, om det är kallt ute så blir det kallt i huset. Men inte livsfarligt kallt. Men om man sätter den till att värma upp, då kostar det mer pengar. Och om man tar set thermostat colder, then you will save money. Då kan man spara pengar. Så att jag antar att om du har den av, så är den egentligen på. Så att den håller liksom en bra temperatur. För att om du sätter den till kallare, då på vintern, då blir det lika kallt inne som ute. Tror jag. Och så tvärtom på sommaren. Så då är den ju egentligen
på här och av där, kan jag tycka. Ja. Vem vet hur det funkar, liksom, alltså, kodmässigt så är det ju mycket enklare. Så då är den, ja, men i alla fall, då kan de ju dö av köld här inne i huset om du sätter den till att du stänger av den. Då blir alla jättekalla och tråkigt. Då får de väl ta på sig ytterkläder och så överlever de. Men jag antar att det inte är kul att sova i det, för då kan man nog inte ha ytterkläder på sig. Då får man bara ta en tupplur hela tiden, I think. Så det kan ju vara intressant för storytelling reasons när Annika kanske inte har pengar framöver. Vi får se hur det går. Här fick jag ju tag på och ta kort på alla valen här. Så då, utom under more choices förstås. Så då kan vi se att det finns admire lights, decorate with, light controls, reset decoration så man kan starta om antar jag. Sjunga tillsammans, det var ju kul. Det såg inte jag under streamen att det stod där, för jag hann inte. Light tree, då kan man tända. Och det är liksom, undrar om det, om alla blir så här, woo, när den tänds. För det gör man ju på verkligheten, för det är kul. Light tree with, med vadå? With fire! Vem vet? I don't know. Och sen här finns alla valen som finns. Om man trycker på marken kan man gå där som vanligt. Och sen kan man sjunga tillsammans. Undrar om det bara finns på vintern, så att det är så här Christmas carols, eller om det är alltid. Bygg snögubbe, såklart. Fast de här kallar det för snowpal. Så vi får säga såna här kompis. För att varför ska vi säga gubbe hela tiden? Egentligen för, alltså ni vet jag, med mansnormen och det. Man säger ju så här till små barn, så här, kan du rita en gubbe? Och jag ritade alltid en liksom hatt på gubbarna, för det var ju en gubbe. Så här, man skulle aldrig, det var aldrig någon som bad en att man skulle rita en gumma. Men när man säger gubbe nu så menar man ju en människa. Så det skulle ju kunna, alltså en streckgubbe kan ju vara en kvinna. Men det är ju onödigt, då kan man ju säga rita en person. Jag vet inte, vad tycker ni? I alla fall. Då kan man bygga en själv, en snökompis eller en snökompis med kompisar. Och sen kan man ha snöbollskrig med. Och så kan man göra en snöängel. Och så kan man bara kasta snö på någon. Så att det inte blir ett fullskaligt krig. Utan bara typ, du vet, en krigshandling. Så att starta igång alltihopa. Alltså det kommer bli så kul att göra det här. Här gick de ut för att spela. Eller spela krig då. Som sagt, alltså det kommer bli skitroligt. Ja, de kommer göra massa saker att göra. Och det är skoj. Fast ärligt talat, hur många gånger kommer man verkligen köra snöbollskrig? Man kommer köra det några gånger, sen bara. Fast det kan vara så här att, alltså, undrar om man, det här med att dansa tillsammans, det jag tycker det bygger vänskap ganska långsamt så här. Men jag gör ändå det ibland. För då bygger man ju vänskap med liksom massor personer samtidigt. Och det kan ju vara samma sak med snöbollskrig, att man, relationerna går upp lite grann. Och antagligen att de har kul också. Det snöar här i bakgrunden. Det här är ju mindre fint liksom. Men vad ska man göra egentligen? Hur ska det se ut då? Alltså, men jag såg en screenshot för ganska länge sedan när det såg ut så här på tak också. Och jag var så här, really? Varför gjorde ni så? Varför gjorde ni inte bara hela taket vitt? Det hade ju varit enklare också, så jag förstår det inte. För det här, jag hade nog föredragit att det var vitt fram till huset. Vad tycker ni egentligen? Jag menar, ja, man vill ju att det ska synas att här står huset, men grönt? Alltså, för det första, grönt. Grönt. Gräs är inte grönt på vintern. Så ni vet, det är brunt. Så det är jättekonstigt. Det är, alltså, it's a weird thing. Anyways, snöänglar. Och här är det ju en sån här ventil på marken. Undrar om de har några funktioner. Tänk om man kan stå på dem, typ på sommaren eller våren eller någonting, och så bara blåser deras kjolar upp. Nej, det går ju inte, för kjolarna är ju
hårda. Så. Men det hade ju kunnat vara kul. Här byggde de en fin snögubbe med en monokel som sitter typ mitt i. Det var en typ cyclops. Han ser lite märklig ut. Men jag antar att de här snögummorna kommer bli liksom annorlunda eller olika helt automatiskt. Och att kanske om man blir så här bra på dem. För kolla, han får ju någon form av färdighet här. Så kanske om man är bra på snögubbsbygge att de blir liksom finare. Kanske. Det kan vara kul. Fast jag vet inte vad man ska ha den kunskapen till. Men det är kuriosa. Det är liksom så här små touches som gör att det ändå känns, ja men, roligt. Bara inte alla bygger samma fula snögubbe när de är dåliga. För då blir det väldigt tjatigt. För alla börjar ju på noll liksom. Isrinken, jag förstår inte riktigt hypen. Måste jag säga. Det är liksom så här, ja, det är ett kul föremål. En stund. Ungefär som bowlingen. Ja, men sen då? Jag vet inte. Kanske om man kan ha någon karriär. Eller någonting så att man kan liksom tjäna pengar på det. Eller så att man kan göra det till en livsstil. Då kan jag liksom se det i mina historier och så. Men annars, not so much. Men vi kan ju göra en karriär. Det finns ju karriärverktyg där ute på internet. Och eftersom man har en färdighet här så är det ju bara att sätta det som färdighet. Så det kan vi göra. Och då kan vi ju göra en historia kring det. Då. Om det inte redan finns en karriär, förstås. Nu ska vi se. Heart to heart? What? Select party light stencil. Jaha, jag bara, vad är det här handlingen? Nej, det är stenciler och det är vad som visas på isen. Gud vet var de här lamporna, är det här lamporna som lyser ner kanske? Men då kan man sätta party, heart to heart, twinkles, season trees. Då blir det granar på marken. Season flakes, party 2, the sequel continues. What is going on? Så att, för de har, alltså, även om fast jag är lite såhär, jaha, vad ska vi med den här rinken till? Så har de faktiskt jobbat jättemycket med den. Och då verkar det som att de som är lite sämre och åker lite långsammare, de åker på ett annat spår här innanför. Och hon åker på ett yttre spår, så att hon åker, för hon var jättebra på det här. Så hon åkte där ute och gjorde backflips och grejer. För sen så, jag vet inte om jag tog kort på det, jag tror jag gjorde det, för det var ganska häftigt. Här kan man se att de har gjort stjärnor. Det var inte det jag ville visa. Ja, man kan även ställa in effekter i liksom luften här inne i rinken. Så jag antar att jag ramlar ner från de här lamporna typ. Väldigt realistiskt. Och de ställde in så att det blev såna sparkles i luften här, och det var ju, alltså det var väldigt fint. Jag kan tänka mig att jag kan ta väldigt fina bilder till mina historier med de här, och sen kunde man även ha konfetti och well, yes, jag antar att det också kan användas till jättebra historier, eller jättebra till historier. Alltså det är kul att de har gjort så mycket med det ändå. Det tycker jag. Vad hände här? Ja. Sen kom jultomten på besök och han halkade till i någon kull här och ramlade. De tyckte att det var jätteskoj. Så det var ju bra. Honom kunde man minsann vara snäll mot mig, eller så kunde man försöka slå ner honom för att ta hans presenter. Och alltså chatten var helt så här. Liksom, ja, slåss. Kill. Jag vet inte. Du ser att folk börjar skrika fight. Och de bara, ja, okej. Vi får väl göra det då. Så pappan i familjen som har den här fina outfiten här för att åka skridskor. Han började slåss med jultomten. Så det är tydligen en grej man kan göra. Det är lite kul och han bara kom liksom helt oförhappandes. Så att, jag antar att om man har det inställt i en sån här tradition på traditionen. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Alltså holiday have traditions. Vad heter holiday då? Ja men högtidsdag.
Så då kan man slåss med jultomten ifall man vill. Och det kan man ju göra mitt i sommaren om man tycker att det är bra. Så nästa video så kan vi prata om regn och annat. Så om ni fortfarande gillar att kolla på mig så får ni se den. Om jag hinner göra den färdigt. För jag ska... Jag kommer att göra så många videos av det här som jag orkar idag. Och det kanske inte blir så många. För att på måndag så lyfter de som sagt det här embargoet. Och så fort de har gjort det, då tänkte jag göra mer videos där, har jag bestämt. Då kommer ingenting mer från mig. Om det inte kommer en Annika-video, men det tror jag inte. Jag vet inte. Jag har sett jättemånga kommentarer, by the way, om att folk är så här att ja, nu kommer snart seasons och jag har inte ens lust att spela spelet innan det kommer. Och det knäppa med mig, det är att jag blir jätteexalterad innan expansioner kommer. Med Katter och hundar var jag helt så här peppad innan det kom. Och sen när det släpptes, då var det som att det liksom, som att jag bara, ja nu är det här. Nu kan jag chilla. Och då vill jag inte spela. Alltså, så jag vill spela innan expansionerna kommer. Och sen när de släpps. Då känner jag inte för att spela längre. Det är ganska konstigt. Då tog jag så här ett Sims-paus. Så det är ju märkligt. Men sån är jag. Det är som att jag... Ja men det är som att... Det är som att jag vill ha någonting. Och sen när jag har fått det så är jag liksom klar med det. För jag har ju sett allting. Jag har ju övervakat alla nyheter och allting. Så att det är liksom inte så mycket nytt att upptäcka. Speciellt inte när folk börjar släppa videosar och upptäcker alla de här extra små sakerna som var det enda som fanns kvar att upptäcka. Så, Anyways. Tills nästa video. Ha det så bra så länge. Hejdå!